vitklädda BK Häcken på bortaplan emot gulsvarta IF Elfsborg då. Här kan Häcken vinna boll då, skicka upp den på det här sättet då för Baidu. Och så hittar i mål! Han gör mål! Michael Baidu! Slarv i Häcken måste vi säga i utspelsfasen. Hovland denna gången som står lite och trampar på bollen. Vi pratade om det precis, in med lite bollar bakom backlinjen. Det gjorde man också här. Visserligen det är flyt, det är ett självmål. Ja, det, helt fel, han kommer inte få det här målet. Det kommer nu direkt 1-1. Här finns det yta också för Gudjonsen. Kanske skulle gått på eget avslut. Han släpper in det mål igen! Det är mål igen! Det är Alm! Och det är 2-1 Rasmus Alm. Och vi har 3 mål på 8 minuter. Här är det Gudjonsen som är skicklig. Håller i det. Jag trodde att högerfoten skulle gå på mål. Visst kan man säga att det där är en jättefin passning. Men vilket avslut. Det där är högklass. Svårt att kunna kontrollera den. Svensk skytteliga. Mm. Och här blir det trubbel i uppspelet för Häcken och läget då. Sen kommer Gudjonsen! Ja, han har spelat fram till 2 mål och nu gör han det tredje! Han visar, jag ska ha platsen här framme! Svein Gudjonsen! I sin 4:e allsvenska match från start så gör han sitt 7:e mål! Höger fot. Simon är vänsterfotad och det är han som skickar in. Den är bra slagen! Och så läget då! Och så står det nästan i vägen för... Men det är många vitklädda på plats. Här kommer Åkels. Sticker iväg fint och tar sig fram. Knagglar sig fram och kommer i läge. Och det är turen då. Och lyftningen från Boateng. Och den ligger fri. Och han tar den där av Hansson. En räddning som passar fint så småningom i vårt höjdpunktspaket. Tror på kraft. Ska han göra ett mål till. Och det är turen. Dubbel Ondrejka har kommit in. Ondrejka gör 4-4. Inhoppande Ondrejka gör 4-4. Hans andra mål för säsongen.